och ställa frågor. Tack. Ja, jag vill att du återvänder till den 8 juni i år. Och jag vet att jag tror att du kommer hem i samband med att det har hänt någonting på Storgatan. Ja. Kan du berätta så detaljerat som möjligt om när du kommer hem, vad som händer och sker? Ja, vi hade parkerat bilen för vi hade varit och handlat. Och då kommer Gulli Persson som bor i nederhuset där och ropar. Ursäkta, kan du komma om du kan lite luta dig lite längre fram så kommer du närmare mikrofonen så hör vi nog lite bättre. Skimpband också. Ja. Ja. Mm. Jo, då kommer Gulli Persson och springer över gräsmattan och ropar: Margareta, kom, du måste hjälpa oss. Och jag släppte väl allt jag hade och sprang dit. Och då låg ju Eva där. Och det var en annan tjej som var före mig där. Och vi försökte då med hjärt-lungräddning. Men att vi förstod ju snart att det lyckades. Att det inte lyckades för oss. Nej. När du kommer dit, ligger Eva på rygg då? Ja, hon ligger lite på sidan mot kantsten. Mm. Ligger hon. Och då så fick vi hjälp med så att Hans, tror jag det var, som flyttade på henne. Lyfte lite på henne så kom platt på ryggen, man säger. Okej, okay. Så ni är tre där då som hjälps åt lite så att ni får henne på rygg? Ja. Okej. Okay. Men du sa att någon höll på när du kom dit. Vad gjorde man då? Ja, hon hade börjat med hjärt-lungräddning. Fast eller att hon låg lite på sidan liksom? Ja, okay. Men det var jag som ville ha henne på rygg för att hon kunde ju göra ett bättre arbete då. Ja, precis. Jag vet inte riktigt om det var Hans, men jag tror att det var han som hjälpte till lite. Okej. Okay. Vad heter det? Vet du vem det är som är där redan och håller på med HLR när du kommer? Ja, hon bor ju också där i samma hus. Mm. Som är Mona Larsson. Mona, ja, det är Mona, ja, så hon var redan där. Okej. Okay. Och sen hade vi ju 112 i telefonen hela tiden då, som ledde oss också. Precis. När du kommer, vilken väg kommer du då? Har du parkerat vid 31 eller 29? 29, för vi bor ju i 29. 29B. 29B. Mm, bor vi. Och då har ju vi en parkering där. Mm. Så ni har gått ur bilen och kom med kassar som jag förstår det. Ja. Och då sa du att Gulli kom över gräsmattan. Ja, hon kom på sidan över. Så hon springer inte asfaltvägen? Nej. Det gjorde hon inte. Och vart liksom möter du henne? Vart? Ja, hon bara ropa att jag skulle komma dit. Vi behöver din hjälp, skrek hon. Hur långt har Gulli kommit då? Är hon uppe vid 29? Ja, hon var ungefär, ja, det är svårt att förklara kanske. Ja. Man vet ju vart soptunnorna är. Ja, ja, mitt emellan huset. Ja, där kom hon. Ungefär där någonstans. Och då springer du iväg? Ja, då springer jag iväg. Ser du någon annan som är på asfaltvägen när du springer ner? Jag tänker nog inte på det då, tror jag, utan jag bara sprang dit. Men sen så frågar ju de från SOS då, om jag ser någon. Om jag ser någon som står någonstans. Ja. Och då vände jag ju mig om och tittade och då såg jag ju att det stod en person där uppe och då förklarade jag att han hade ljusa byxor, tror jag det var, och gråa byxor och en rutig skjorta. Och vem är det du ser då och vart står den personen? Ja, förmodligen är det ju Sven då. Ja, men känner du igen att det är han som står där? Ja, det måste ju vara det. Ja, och var står han någonstans? Han stod lite längre upp vid, det är en lyxstolpe där också då, ungefär där. Ja, där han bodde eller längre upp mot 29? Nej, det är nästan där han bodde då, som man säger. Mm, okay. Är det bara han eller någon mer som du ser? Nej, jag ser ingen mer då. Okay. När du kommer fram dit ner där Eva ligger, får du reda på vad som har hänt då? Av det sa Gulli att hon hade blivit knivstucken. När får du reda på det? Är det på vägen ner eller? Ja.
Så Gulli talar om vad som hänt när ni springer ner mot Eva? Mm. Och säger hon vem det är som har gjort det också? Nej, det tror jag inte hon säger då. Utan hon bara säger att hon har blivit knivstucken. Hon har blivit knivstucken. Mm. Säger hon lite mer om hur det har gått till eller så? När ni är då på plats? Hon sa att det har varit två stick. Då, ett i ryggen och ett i halsen. Mm. När du kommer dit, kan du se vart hon har skadorna då direkt? Nej, det kan jag inte. För att det var väldigt, väldigt mycket blod där. Mm. Så jag förstod att hon blödde väldigt. Mm. Vi försökte ju lite om återupplivning, men att vi förstod ju snart. Jag sa det till Mona att vi får stanna här. Men det gör ni inte, va? Va? Men det gör ni inte. Jo, vi höll ju på ett tag då. Ja. Ja. Och hade kontakten med SOS då och Sora. Och jag talade om att jag var där nu och vi hjälps åt, sa jag. Mona och jag med det här. Men fortsätter ni med håller? Ja, vi fortsätter ju lite grann då. Men att jag förstod ju att det gick inte. Ja, men hur länge fortsätter ni då? Ja, det kan jag inte säga. Nej, men fortsätter ni tills polisen kommer? Eller ambulans? Ja, vi hörde ju att det kom en polis eller ambulans då. Och då sprang jag fram till Storgatan på nedre. Okej. Okay. Ja, och vinkade åt dem att de skulle komma fram. Men ambulansen kom ju inte, och det tyckte ju vi var så konstigt. Ja. Men då fick vi ju reda på att när det är brott så måste polisen vara först. Mm, precis. Men så du lämnade egentligen platsen och så sprang du iväg till... Ja, men då var ju Malin, eller vad heter det, Mona var ju kvar där. Du sa att du kunde inte se hennes skador för det var så mycket blod. Ja, jag såg ju ingenting utav vart knivhugget var eller så. Nej, så du kunde inte se det då utan, för det var bara blod liksom? Ja, det var blod och hon blödde ur näsan. Och... Ja. Kunde du se blöden ur halsen, tänkte du på det? Eller? Nej, det tänkte jag inte på faktiskt. Men du ser bara blod så du kan inte se skadorna. Ja, där hon ligger då var det ju så mycket runt henne. Mm. Men när du tittar på henne så kan du inte se någon skada? Nej. Du ihåg någon skada på henne? Nej, det kunde jag inte. Okay. Så när du springer iväg för att titta efter ambulansen så då vet du inte vad som händer på plats där? Nej, men Mona var ju kvar där. Mm. Jo, och då så fick vi ju se att ambulansen åkte in på en annan gata. Mm. Och då vet jag inte om det var någon som sprang och pratade med dem. Och det var nog de som sa att polisen måste komma först. Ja, men sen, du är inte på plats sen när polisen kommer fram. Så du har inte gått tillbaka då? Jo, polisen kom ju då sen och då gick ju jag tillbaka. Tillbaka till? Till Eva där och Eva Mona. Jaha, så du ser att polisen kommer dit? Ja. Och då går du tillbaka dit? Mm. Vem, är det någon som håller på med HLR då? Nej. Inte polisen heller? Ja, då sa du? Är det någon som gör hjärt-lungräddning då? Ja, det är ju Mona då. Ja, Mona gör det. Gör ju det. Ser du om polisen tar över? Nej, det tror jag inte. Det gjorde. Vad jobbar du med eller vad har du jobbat med? Jag har jobbat inom sjukvården på IVA i många, många år. Ja. I Kristinehamns sjukhus då. Så du är sjukvårdsutbildad kan man säga och har jobbat med det? Ja, ja. Alltså, det är ju länge sedan jag slutade jobba men det satt. Ja, det brukar sitta i ryggmärgen tänkte jag säga. Mm. När då polis och ambulans har kommit och ni går liksom därifrån, vad gör du då? Pratar du med någon eller vad? Ja, det var ju någon polis då som vi pratade lite med. Han kom ju in till mig sen i lägenheten och förhörde mig. Mm. Men du pratar inte innan du går in, du pratar inte med några på plats? Grannarna eller? Nej, det tror jag inte. Så du lämnar platsen så går du hem till dig? Ja, när de kom och ambulansen och polisen då... Då gick vi hem. Okej. Eller jag gick hem. Hur länge har du bott på Storgatan? Ja, där har jag väl bott sedan 2014. 2014? Mm. Okej. Hur väl kände du dina grannar i 29 och 31? Och hur ja, jag kände ju Eva väldigt väl. Du kände Eva väl? Ja, hon har ju jobbat på Rasta också i många år. Och
Sen hon slutade så var vi ju mycket tillsammans ute där på gården. Och... Hur kan du beskriva Eva? Ja, hon var väldigt pigg och glad. Och var en ärlig person, en kunde förlita sig på henne, man säger. Vet du någonting om hennes relation med Magnusson? Jag vet inte, men jag vet inte vad hon har sagt eller när, men hon har nog pratat lite med honom, tror jag. Att Eva har pratat med Magnusson? Ja, jag tror det. Hur vet du det? Har hon sagt det eller? Ja, jag tror det. Vad är det hon har sagt då? Ja, men det vet jag inte. Jag vet inte vad det har pratat om. Nej, okej. Okay. Men sa hon någonting till dig om hur... vad hon tyckte om Magnusson eller om han gjorde... Nej, det sa hon inte. Ingenting nej. Om det? Nej. Ingenting om att hon tyckte att han trakasserade henne till exempel? Ja, det är svårt att säga. Jag vet inte det här riktigt. Nej, men har hon nämnt något om det? Nej. Ingenting hon sagt om det? Nej, det tror jag inte. Jag tänkte, du sa ju att ni umgicks ofta ute på gården, men hon har inte sagt någonting om det? Ja, jag vet inte. Hon har väl kanske nämnt någonting, men... Jag kan inte säga exakt vad hon har sagt i så fall. Nej, men vad gick det ut på då liksom? Kommer du ihåg det? Vad det handlade om liksom? Nej, det gjorde jag inte. Inte det heller, nej. Vet du om någon annan av grannarna har haft någonting speciellt med Magnusson och kontroverser eller någonting sånt? Nej, det var väl min man en gång som när han gick ner i tvättstugan där som när han var där och tvättade. Vem var och tvättade? Sven var och tvättade. Sven Magnusson, ja. Vad var det då? Och då hade han inte satt i den där pluggen. Och sen var det på kvällen, sent på kvällen. Och vi får ju vara där till klockan 10. Vad var klockan då menar du? Ja, jag vet inte om det var 10:30 eller 11:00 eller någonting så. Ja, okej. Och då? Och då gick Åke ner. Och då så... Resta han sig väl upp, tror jag. I alla fall så gick han och ville gå emot Åker, då, min man. Men hade alltså Åker synpunkter på att han tvättade sent? Eller vad hände? Ja, för vi har ju lägenheten nästan över. Så vi hör ju väldigt väl från tvättstugan. Och vi vet ju, det står ju tider att vi ska få tvätta till klockan 22. Mm. Vet du vad som sades mellan dem eller? Nej. Vad som hände? Inte, nej. Ja, tack. Jag har inga fler frågor. Mm. Mm. Advokat Jenny Globen. Inte just nu, tack. Nej. Advokat Johanna Wendberg. Nej, tack. Mm. Advokat Thomas Martinsson. Nej, tack. Mm. Då är förhöret slut. Stänger vi av inspelningen.